Du måste hämta med bromsklossar, Martin. Vad gör du, Karo? Jag scenograferar. Filip, vad ska du spela in för scen idag? Magasinscen. När de ska gräva ner liket här. Och vad gör du och Karo just nu? Bygger upp lådor som inte är lådor egentligen. Det är lastpallar. Shit. Yeah.